있고요. 네, 너무 욕심을 부려도 문제지만 네. 너무 욕심을 부리지 않아도 문제가 되고 잡축구라는 게 어렵습니다. 굉장히 어렵습니다. 네. 자, 이상민 오른쪽으로 조나탄링 달려갑니다. 하지만 깊었습니다. 고민이 있었는데 오늘 경기에서는 그렇죠. 한 경기에서만 40점. 그렇죠. 공격에서는 지금 득점도 만들어내지 못하고 있죠. 그렇죠. 자, 조나탄링 돌아섰죠. 설명 올라갑니다. 골라 앞에서 잡아내는 무선. 제주 haven't had to exactly pepper Seoul's goal with chances as the stats show, but Lee Chung-min finds Swedish forward Ring, who's really enjoying this game, but now at 27 you'd kind of expect that. Ring manages to hold on to it and carve his way through almost with brute force. Jag tycker den här positionen på Sebastian Ring är intressant. Han är ytterback men kommer in så här centralt, så att de överblattar egentligen på centrala mittfältet. Så där kan han få passningen. In straffområdet. Gjorde mot Elfsborg också. Också idag. Den här jagar han Bergkrok mot Sätra. Skickligt. Av Jonathan Ring vidare mot Peter Johansson. Och där är Romario som sätter fart. Oliver Berg. Stenmark. Får bara huvudet på Elias Andersson. Jonathan Ring löser det där väldigt elegant. Också. Jansson till Ring. Ja, han tar den där bollen förbi. Ring och skjuter den utanför. Kommer ur de där situationerna. För i regel inkast runt mittplan är ganska ofta förlorad boll om man inte bara kastar den rakt hem. Jonathan Ring rundar Carl Johansson och då kommer gult kort nummer. Det rastar till ordentligt nu på Tele2. Djurgården på väg upp i serieledning att profitera på Malmös sena poäng. Hörna är bra, Ring till Berg. Luckan i mitten. Eriksson, han har haft att göra med distansskotten de här första sex minuterna. Det gjorde också Fröling där på djupled bakom backlinjen i Djurgården. Han är en sån spelartyp, så det är något de får se upp med i Djurgården. Fint spelat av Ring, och nu är han omringad av... Berg, Fröling har dragit iväg i djupet. Sån, Ring, Berg. Så kör man fast. De här åren har de inte haft någon publik. Och här kommer Ring, Jonathan Ring. Och knacken till Berg. Robert Gojan som ligger i offensivt straffområde tar sig för huvudet. Spelet fortsätter, här kommer Oliver Berg. Jonathan Ring klackar den vidare mot Noah Chamon. Här kan det bli 2-1 läge, men Chamon får bollen för långt ifrån sig och Simon Strand. Och Jansson på väg fram. Jonathan Ring viker in, letar skottläge och hittar det till slut. Ja, men en bra prestation. Mycket kamp nu, till slut är det Jonathan Ring som får med sig den där bollen. Vad kan han hitta på nu då? Jonathan Ring, ska han gå på skott? Täckande Falkenberg spelare till en ny hörna. För... Fint gjort av Ring. Och det här är ett riktigt bra Djurgård framför. Någonting som Nalberg gjorde någon hemlighet av att det skulle vara en 4-4-2. Jag tittar tillbaka lite på de här matcherna man har spelat Helsingborg, så gjorde jag jämförelsen med framförallt Häcken borta då och tänkte, hur spelade man där? Jo. Nej, höll undan Diskerud och håller bollen kvar i spel för Djurgården. Ring. Ett Mjällby-mål nu, ja, det ändrar förutsättningarna igen.
den vidare. Ring snabbt spelar på Eliotschek nu. Buya Touré möter just Gran. Lyckas Ring med en liten delikatess. En sula som går tillbaka då mot Vittri. Vittri. Jonathan Ring är det som hittar. För just det som du säger, Djurgårdens offensiv. Och bjuder man på ytor som man har lyckats ganska bra med att stänga till hittills. Ja, då kommer det också hända grejer i andra riktningen. Bra fart, bra klack. Vittry tappar lite balansen. Ulvenstad går till Buya-Touré. Här finns ett läge för Jonathan Ring. Men Kevas Isaio. Ring skarvar bollen till Mohamed Buya-Touré. Nu är Alvåg ut och fångar bollen till slut. Stad med en fin aktion där nere. Jonathan Ring tar loss bollen sen för Vittry. Försöker få tillbaka. Det var för så känslor då direkt han där, men smart styrning mot första krysset. Jonathan Ring krånglar sig förbi ett och två och tre lägen och lägger bollen in. Och där är det väl Lundi Kurci. Karlström faller och då kommer Ring med bra fart. Buya-Touré med Almebäck i ryggen. Djurgården får loss den där bollen. Det kommer ett skott från Buya-Touré. Bergkrot får han in den där bollen. Ja, den Mårtensson, Lia Mårtensson ut mot Jonathan Ring. Klackar den bra för Vittry. Inlägget, ja, nickas undan. Åh, vad bra. Fint av Djurgården hela vägen. Han in i de ytorna och inläggen mycket farliga. Walker. Bergkrot, Ring, det där är ett läckert samarbete och här är det straffspark. Rölser, Vittry slår den där bollen. Ingen dum boll, men en Rasmus Lindgren emellan. Med mer Djurgården håller sig kvar och Vittry in i straffområdet. Kommer snett in och bakåt och det sätter ribban Kevin Walker. Väldigt många spelare långt ner på Hässleholms plan. Alva Jonathan Ring krånglar sig fram med bollen. Ja, titta på Jonathan Ring. Här kommer Walker med avslutet. Fransson. Kan Djurgården kontra möjligtvis, men Kastegren reparerar. Ojen och Badji. Ja, det är fint att Ring när han förlänger mot Badji. Och så en god liten klack. Karlström. Une Larsson. Danielsson mot Ring. Fin skarv mot... Був забитий м'яч у ті самі ворота два роки тому. Півзахисником Луганська Зорі Дмитром Гречишкіном у ворота Фенербахче. Коли здані... Ну, зараз заміна, схоже, подвійна відбудеться і в Юргордена. Біля кромки поля був атакувальний півзахисника Зіца. Тим часом момент ради Тінаса. Дистанц фурчата медверка на рефона. Юрген і контрінг. Рінг мед болен. Наприкінці кар'єри повернувся додому. Зараз навісна передача Ларсона надалі. Сік Ульсон. Скидки під удар на Рінга. Рінг п'ятою. Augustinsson пробивав, але в коліно Ігоря Тищенко влучає м'яч. Тищенко на прав фазі. Djurgårdslaget. Karlström. Åh, vad bra gjort av Jonathan Ring. Djurgården leker fotboll för stunden. Beijmo med bollen med... Öppet igen, Jonathan Ring. Öppet på bortre igen. Där finns Kadewere, han vill ha bollen. Kostica finns på insidan. Ring försöker med något svårt. Och då hinner Örebro försvaret samlas.